Är det värsta solen idag? Ja, tjock sol. Har du sett? Ja. Abo, plocka det. Bro, det är värsta solen idag. Såg dem upp. Nej, vet du vad? Du ser jag ska plocka den. Du kan inte säga också förlåt. Va? Nej, du kan inte säga också förlåt, mannen. Vem vill ha shunon? Nej, titta. Du räddade min skridsko ner. Du räddade min skridsko ner. Vem vill ha shunon? Vem vill ha shunon? Vänta, är du bra? Vad gör? Nej, du vet jag har ramlat igen. Och kom du har ramlat idiot! Axel, jag ska stå med det här 2 år. Vet du? 2 år. Jag sa förlåt bror, jag sa förlåt Vänta, idiot! är du bra? Jag sa förlåt Nej, idiot! jag vill inte förlåt. Driva med mig! Nej, jag vill ha bling. Eller din tröja. Ta bort din tröja också. Ta bort din tröja först. Bror, filma inte den här bror. Bror, filma inte den här bror. Ta bort. Skit i bara. Först. Och så. Bror, Också din bling. Din bling, också din tröja. Alla, ta bort. Alla. Bror, jag förstår huvud wallah. Jag sa till dig, ta bort. Jag förstår huvud.